God kväll, piloter. Iran har förlorat kontrollen över stora delar av sundet. Enbart marinbasen vid Bandar Lenge är ett hot mot öarna i Persiska viken. Marinbasen, som består av en mindre helikopterflygplats, en spaningsradar, en skyddad hamn för fartyg samt en fabrik som bistår marinbasen med att tillverka reservdelar. Vi kommer i skydd av mörker slå ut den här basen. Colt, ni får äran att avsluta fartygen i hamn som är skadade efter vårt tidigare uppdrag. Fartygen ligger här nere, precis under själva länge i blå text, alltså hamnen vid staden här. Springfield kommer anfalla helikopterflygplatsen. Primär måltavla är helikoptrar, sekundär måltavla är bränsle och ammunitionsdepåer. Plattan här har själva helikoptrarna. Depåerna borde ligga runt omkring, fortfarande inom det rödmarkerade området. Enfield 1 kommer anfalla sjöspaningsradarn. Både huvudradarn och de mindre sidoantennerna bör slås ut. Och den ligger här uppe, uppe i öknen, så den borde vara relativt lätt att se. Enfield 2 kommer att anfalla verkstäderna för att förhindra att eventuella skador repareras fort. Och här har vi egentligen bara den här lilla fabriksdelen med inklusiv byggnader som ligger lite avsides i det hela. Så att det är väl värt att försöka memorera hur själva området ser ut där av uppenbara skäl. Det här sker ju då i mörker och vi har en trupp på plats som kan skicka in lysgranater som kan belysa målet åt oss. Det här begär ni då in via F10-menyn och ni kan begära in det här i princip hur många gånger som helst. Vi tror att iranierna kommer förvänta sig att det ligger något flygplan där omkring och fäller lysgranaterna åt oss. Vi tror inte att de kommer misstänka en märktrupp. Området är starkt försvarat av fienden. Förutom luftvärnsartilleri ligger hamnen också väldigt nära fientligt Hawkluftvärn. Hawkluftvärn finns här borta vid Kershem Island, fast på fastlandet då. Och här borta som täcker in Kish. Så cirklarna borde sluta i princip på varsin sida av Bandar Lenge. Det är bara Bandar Lenge som inte riktigt täcks in av det här. Vi tror inte att iranierna vet om att det här har hänt. Vi tror inte att det är avsiktligt. Men det är en lucka. Vi kommer utnyttja den. Och givetvis så förväntar vi just då att fienden skickar upp jaktplan så fort de ser att vi är på väg. Och där kommer då stridsledningen att vara till stor hjälp. Det är okänt vilken sorts flygplan de kommer skicka upp, men vi vet att en större militärmission från Förenta Staterna är i Iran just nu. Vi vet inte vad de gör. Rapportera till era flygplan. Thank you.
nu har jag kollat upp. Din flygvektor är 347 och det är 50 nautical miles bort till eran sajt. Klicka. Endeavour 1-2 airborne. Mother Enfield 1 airborne. Svängen några grader till tills vi är i position. Alla en till två. Ja, det är viktigt. Det är en bakning. Eller någon har en bakning. Alla en till två. Notera vart lysbomben faller någonstans. Där har vi målet. Vi går in och anfaller nu. Vi har en navigationslys och vi går in självständigt så att vi håller oss undan jaktplanen. Vi återsamlas över Abu Musa. Frågor? Ni åker rakt in i elden ja. Nu, Lars, ni lär ju få gänget. Eldfilet, så ni vet om det. Ni har en bad guy rakt framför över klockan 12. En till två, vi kommer in till Sjöldsjöldsjöld, bombar målet. Mother, en till två påbörjar anfall mot fabriken. Kvitteras. Mother, en till ett påbörjar anfall. Kvitteras. Fyra går in.
Svara nej, 112 är på mål. Kvittera. Du har en bad guy på din sexa. Avstånd frågas. Airfix, mother airfix. Tjur du träffad?